Marklyft är ju absolut en av de bästa övningarna som finns eftersom att den kopplar på större delen av kroppen. Framförallt då baksidan av kroppen, vilket är ju motsatt till nästan all belastning vi gör idag. Man står ungefär axelbrett, fötterna pekar framåt eller lätt utåt, nära stången. En anspänning i magen, neutral rygg. Sen när du skjuter ut höften, böjer du lite mer knäna för att hämta hem stången. Så tar du ett andetag och på samma gång pressar du fram höften och drar bak skulderbladen och reser på dig. Så allt sker i ett då. När du står upprätt och rakt skjuter du återigen ut höften och så kommer du lugnt och fint ner och sen går du långsamt upp igen då. Är man nybörjare så bör man ju ha lite lättare vikter och göra fler repetitioner. Och ju bättre man blir och mer bekväm i övningen, desto tyngre vikter kan du ha och ju färre repetitioner. Då anpassar sig kroppen till att klara av de här tunga vikterna, vilket ju underlättar din vardag på sikt. Man mår ju faktiskt bättre av att lyfta tungt.